Nej, ingen flagga! Men du är inte, capture the flag, brother. Nej, det är så det funkar. Jo, det är zones. Det är zones, du hade rätt. Vi ska ta zones. Vi ska gå till A, B och C. Nej, jo, A, B och C. Ja. A är deras system. Jag drar direkt till A, right? Ja, jag är bakom det. Tre stycken, det går snabbare. Det är som Warhawk, va? Ja. Han kör din skjort på en gång. Dad. Dad. Perfekt, perfekt. Vi catchar den här. Okej, gå till B nu. Ja, on my way. Där kommer alla vara, by the way. Kommer du? Ja, där. Två, skjuter dem, skjuter dem. Jävlar. Tog jävlar, jävlar. Ja, direkt full health mot full health. Sikta alltid i HS, alltid. Alltid. Vart är du? Jag är B. Det är min tredje kill. Dad, fjärde kill. Jävlar vad ont det här gjorde. Jag har ju spelat mer Destiny än vad du har gjort, brother. Du är väl nere. Move. Jag står bara här och defender B, brother. Ja. Ja, det gör du med. Defender och defender, det är ju... Ja, bro, bro, bro. Det är lugnt. Oh my god. Jag tror att jag inte ska gå in så där som jag gör där. Nej, nej, nej. Du går in för hårt. Ja. Oh. All right. Jag smygcatchar C-brother. Ja. Får man snabbare om man catchar med C? En gång till. Om man duckar, får man, tar man den snabbare? Nej, nej, jag tror inte. I don't think. De håller på att ta både... Nej, jag håller på med B. Ja. Eller förlåt. Jag går till B och defender, så vi har alla. Vi har alla. Nej, C. Behöver vi C. Vi behöver jag C. Jag står och campar B. Där. De kommer ta B. Ja. Om inte du vill komma hit nu och defenda. I'm busy. Du är precis vid B. Jag kommer. Perfekt. Good shit. Jag har till höger. Vänster eller höger, jag vet de inte. De kommer tillbaka. Två stycken mot B. Två stycken mot B, brother. Ja. Damage buff här, så att du kan alltid stå den och bara powera. Oj, jävlar, det märktes. Ja. Ja, men vad fan, ett skott lucky hade han ju, för fan. Varför har inte jag fått några jävla special skott för? Vart får man ammo i det här spelet? De kommer capture B där, bro. Vår defense var so much. Jag dödade en som vart dödad. Men då går vi till A, så det var tre stycken i B. Så jag går till A. Ja. Jag kör nu. Jag är bredvid. Perfekt, de kommer komma snart, tror jag. Nej, bakom, här, bakom, bakom. Ja, han fick mig. Var det A, eller? A, ja. A. Han kan casha tillbaka nu. Det är lugnt, låt han. Men ska vi ta A? Ska vi ta A? Jag går B. Okej. Det är när man väl har map control, bara. Jo, men jag vill ju veta exakt vart man får det. Hur får man det? Jag tog A. Ja. Lugn. Fuck you, sniper, hor, jävla fit. Ja, nu vet man tar special ammo. Jag såg dem i väggarna. De är i väggarna, som en hologram. Det är jag. Ja, två sekunder fram. Där är min granat. Ja. Jag står vid den damagebuffen. Ja, bra. Stojrad. Oh, jävlar vad snabbt det går. Jag vet. Oh, jävlar. Good job. Keep it that way. Jävla hat den här rösten. Han kommer. Ja, vi måste. Ja, men bakom mig. Ja. Jag fick han. Ja, super. Best serve cold. 7 sekunder special ammo. Nu jävlar snackar vi shotgun, baby. Ja, jag ser att du campar. Jag ser timern och dig precis. Jävla du, alltså. Jag är död. Jag såg mycket camp. Ja, jag fick han. Ja, många campar. Men bro, shotgun. Jag knullade one-shotade honom. Ja, du fick...
shotgun. Vänta, jag kommer, jag kommer. Hej. Jag missade. Jag fick han! Wow, hur? Typ snuddade hans huvud med shotgun. Wow. Helt jävla fung. Det är best served call. Alltså alla de här mekanics. Du hämnas någon. Jaha. Undrar den där som är skön med. Åh, han ser jävla ulti. Glöm inte använda ultin, bro. Jag har glömt min helt och hållet. Och subtiles borde inte finnas på PvP, by the way. Nej. Wrecking jävla fitta. Såg du den där kicken? Ja, jag såg i vänster. Easy. Back to back. Oh, han ultimateade mig. Kolla vänster sida vad det står. Så jag blir lite busy. Liksom... Ja, det är lugnt, det är lugnt. Jag kommer. Wreck, din jävla fitta. Jag ultimateade hans ultimate, men han tog mig också. Jag fick ett vapen. GG. Jag fick ett vapen, brother. Oh,